Sitter mycket jävla bra, eller? Ja, skitsnyggt. Tycker du det är snyggt? Riktigt tryckare. Tycker du det borde vara här? Nej, men jag kan inte ha sådär för att jag är liksom... Så här. Nej, men jag... Kolla. Jag har haft en jävla dålig hårdag idag. Jag har dålig hårdag i 8 år. Det är så sjukt jobbigt. Okej, men jag kan inte ha så här. Nej. Det här ska jag önska ha, men då ser inte jag någonting. Då får du ha det så här. Okej. Eller så har den bak fram, men det syns inte loggan, så det får du inte. Nej, så. Okej, välkomna till Shorts & Pots Cooking Session. Cooking Session. Va? Nordic style. Wow. Eller... det var så... Okej. Okay. Ja, men det känns som att... Okay, Arctic style. Nej, men, jag fattar vad du menar. För grejen är så här, vi har varit med om en ripjakt. 2 dagars ripjakt som har varit gudomliga, alltså religiösa. Jag har gått och tänkt på Moses när han såg den brinnande busken. Alltså, det har varit så fantastiskt. Det här är på något sätt liksom resultatet av det. Ja. Alltså för min del är det. Död. Det är resultatet. En död ripa. Men man kan inte säga så, för den här ripan har varit väldigt vacker. Offrat sitt liv. Nu är den faktiskt lite... Den är blodig tyvärr. Men så fantastiska fåglar. Ja, jag vet. Och när man skjuter de här så både du och jag har varit så här... Oh, man har liksom kelat med dem, så de doftar så... Bara i näsan, i fjällskrogen. De är så fina och det är sån här... Det är som ett väsen, på riktigt. Och alltså de här... Magiska. Tärsar. De är liksom... De är inte... Det är ingen fjädra, utan... Ja, det är ju fjädra, men det ser ut som det är päls. Liksom. Ja, det är fantastiskt. Så att... Vi har 2 fantastiska jaktdagar här i fjällen. Tyvärr, bara två tyvärr. När man har varit lyckosamma. Ja, fantastiskt. Eller? Underbara. Alltså... Och vi fick en dag med snö, blåst. Ja. Vi åkte upp på fjället. Det var bara en dilemma, så vi drog ner i skogen och jagade dalripa. Idag var vi uppe på Karlfjället. Det var bara fjällripa. Alltså, vi fick de här ytterligheterna. Alltså, det var helt fantastiskt. Vi fick ju faktiskt alltså, riktigt dåligt väder och riktigt bra väder. Idag alltså, var det ju... Det var stilla. Ser du? Du är brun och jag är röd. Det har varit så här riktigt fantastiskt väder. Och nu ska vi då laga mat på det ska vi göra. Och då har vi tagit 50 grejer. Då är det så här. Det jag tänkte börja med är att jag ska ju plocka den här ripan då, på bröst och lår. Och vi tänkte så här, vi är ju faktiskt i fjällen och vi är ganska högt upp. Ni vet inte riktigt var vi är, men det kommer ni få se i nästa program. Men det här är liksom inspiration därifrån på något sätt. Vi kommer göra en liten lappkojs. Alltså vår take på det. Laps. Nu vill jag inte märka ord, men jag undrar, för det är inte är det lapp? Lappkojs. Samerna, lapparna. Lappkojs. Ja, men jag vill gärna... Lappskojs. Jag vill gärna att det ska vara en lappkojs. Det kanske är lappskojs. Jag har ingen aning. Det låter ju superkonstigt att det är en lappskojs. Nej, det är väl det stort på skolmatsedeln igen. Lappskojs. Är du säker på att du är laps? En lappskojs, kanske. Vadå laps? Skitsamma. Vi ska göra en lappskojs, men vi ska göra den på ett väldigt annorlunda sätt. Och resultatet kommer inte alls bli det ni tror. Eller hur? Det kommer bli skithäftigt resultat. Vilka förhoppningar. Ja, verkligen. Jag känner inte en press här nu. Sätt igång med det. Okay. Vad ska jag göra under tiden? Det du ska göra under tiden, jag har kokat potatisar. Du ska skala den här potatisen. Yes, I will do. Jag älskar när man har lite utrustning här. Eller hur? Torshammare. Okej, jag börjar med att plocka ut lite grejer här. Yes. Här kan man se hur full krävan är av björkskott
och annat skott. Mm. Andra skott. Ett skott sitter där. Mm. Nu har jag plockat, alltså det jag behöver plocka på den här ripan. Och vad man ser här uppe i krävan så är det liksom, det är fullt med, alltså i vanliga fall på fåglar så brukar det vara som frön och såna grejer. Här så är det hårt. Alltså det är grejer här i. Och jag kan säga vad det är för någonting, men jag vill gärna visa det. Här förstår ni. Så är det liksom, det är björkfrön. Titta. För att på fjället, okej. Okay. Mm. Jag vet att det är många jägare ute som bara tar brösten på fåglar när man jagar. Men det finns även lår. Och för oss så är det här lite av en religion den här helgen. Mm, totalt. Alltså ripjakten är ju makalöst fin. Ja. Så att vi kommer använda både bröst och lår. Mm. Och en lapskojs ska ju vara, alltså det är inte som i plugget. Nej, för jag gillar det faktiskt den i plugget. Ja, men jag gjorde det. Ja, den gick ner. Det var ju liksom 112 år sedan. Å andra sidan, men den kanske var bättre förr, men jag tyckte det var gott. Men vi ska göra den här ännu godare. Så att nu tar vi brösten här. Och sen så ska vi ta låren och de ska vi faktiskt bräsera. Vi ska steka dem först i smör med lite örter och härligt och lite vitlök. Efter det så ska vi liksom hälla på lite rödvin så ska den få sjuda sakta tills den blir helt klar. Jag har frågat här tidigare, bräsera, är det sjuda lite lätt i vin? Det kan vara i vin, det kan vara i sky, det kan vara i någonting. Men det är sjuda lite lätt i någon vätska? I någon smak. Så är det. Aha, okay. Ja, i någon smak. Är det här den som du sköt? Hjärtskott, ja, det är min. Hjärtskott? Jag tror att det där är din faktiskt, som du sköt det. Nej, på riktigt, jag tror att det är din. Är det så? Mina båda var ganska långt bak, de jag sköt idag. Och det är därför jag inte har med dem, för de är inte lika vackra. Nej, jag sköt ju mitt i prick när jag skjuter. Precis. Det var så. Ja. Men jag skjuter ju gärna så att det blir ett eftersök, så att det blir minimal köttförsörjning. Du skjuter gärna i huvudet, men du missar precis. Ja, det var så väldigt du sköter baken istället. Väldigt nära. Ja. Jag siktade huvudet på en, men jag tog i baken på en. Nej, det är svår jaktform måste jag säga, men desto roligare, eller roligare, desto mer krävande och mer utmanande. Och det är ju, ja, men varför är den utmanande? Jag tror att många vill veta det. Varför är den så utmanande? Därför att det är jättesvårt att skjuta en ripa med tanke på att det är så liten träffyta. Och kulan vi använder, 17 HMR, är otroligt vindkänslig och inte allt för sällan så blåser det i svenska fjällen. Vilket gör att man måste tänka på framförhållning eller vad det nu heter. Men ta hänsyn till vind. Smöret tystnar lite grann. Då tar jag låren, hjärtat och magen. Så lägger vi bara ner det här. Nu har vi stekt bröst, vi har stekt magen och hjärtat. Det är brynt, det är härligt, det är fint. Nu lägger jag ner levern.
Så jag lägger på rödvin här. Nu ska det här få sjuda tills det är nästan ingenting kvar. Och då kommer också låren och allting vara klart. Och då ska vi liksom plocka bort allt ben. Och så ska vi hacka ner det här och ha det här tillsammans med bröstet då. Bröstet ska vi steka nu. Här är brösten. Jag har saltat och pepprat dem. Och nu ska jag lägga ner dem i smöret som precis har tystnat. Så lägger vi bara ner det. Når, hjärta, lever och sen har vi brösten. Den bräseras i rödvin och vi har liksom brösten som steker försiktigt där. Precis. Under tiden så ska vi göra den här potatis, alltså ja men riktigt lapskojsen egentligen. Så. Ja, men ja. Du kan vara aggressivare, men du får vara lite senare liksom. Vi kör det där så länge. Jag tänkte bara att jag skulle hacka den här schalottenlöken fint först. Mm. Så. För den, man vill att den ska vara riktigt fin. Ja. Så. Vi ska... Ja, där har du pepparrot. Yes, riva den. Riva. På fina. Fina, exakt. Där. Så kan jag hacka. Fan, jag är så jävla grym på att hacka på något sätt. Jag älskar att hacka. Gillar du att hacka eller? Jag tycker det är skitkul. Jag är inte i närheten så snabb som du är. Men det är otroligt roligt. Det här är ändå en slökniv. Mm. Men det är kul. Skulle du kunna göra det med förbundna ögon? Ja. Jag har gjort det. Det ska vi testa någon gång. Det vore jävligt kul. Alltså jag var med i Kockarnas kamp. Och då, då hade jag faktiskt rekordet på att skära rättika i tunna skivor. Det är sant. Bra, med förbundna ögon. Ja. Hur mycket behöver du? Nej, mer. Alltså, vi vill ha, vill ha smak. Vi ska liksom... Sen har vi trattkantareller som jag blötlagt. Det är inte riktigt säsong. De ska vi hacka också. Sen är det ganska nice tycker jag om man inte hackar för fint. Jag vet inte hur mycket du hörs av du. Är det så? Nej, när jag river det här. Det låter som ett ångkraftverk. Vad gör jag då? Att jag tar bort bara kärnhuset så. Och det gör ingenting om det är lite kärnor kvar faktiskt. Nej, det gör inte det. Så strimlar den. Liksom. Hur känslig ska man vara egentligen? Nej, men jag tänkte... Du verkar lite överkänslig tycker jag. Om jag kan äta... Persilja. Ja. Det är svingott. Det älskar jag också. Och det ska vi ha mycket av. Och det passar till absolut allting. Ja, förutom i gröten kanske på morgonen. Mm. Ja, jag skulle inte vara helt främmande för det. Okej, jag köper persilja i gröten imorgon. Nej. Hur går det för köttet då? Titta här va. Okej, Lubbe. Ja? Nu har du ett slaktuppdrag här. Slakta potatisen. Okej. Okay. Innan du gör det så ska jag bara hälla i. Vad är det för? Västerbotten. Västerbotten. Ja. Men var är vi då? Kan det vara passande? Vars är vi? Nu är jag inte så aggressiv för jag åker inte med att spruta potatis utan jag tar det lite piano. Ja, det gör jag. Så där. Titta, tänk om allt är klart när han kommer tillbaka. Vad skönt det vore. Om jag hade hunnit klart med allting. Så, nu kommer han. Hej! Jag var så chockad när man stod någon ute.
Alltså, det var det roligaste jag sett. Här har vi pastan som är färdig. Förutom köttet då. Den är inte riktigt färdig. Nej. Men får jag blanda runt det här? Nej. Du ska få göra det alldeles strax. Ja. Eller blandar du? Jag ska smör. Medan jag klickar i lite smör. Åh, oh, jäklar. Man ska inte smälta smöret då? Nej, men alltså potatisen är ju lite varm. Liksom, så ja. Det här ser ju bra. Om du vill, Lubbe, så får du använda händerna. Jag vill verkligen inte. Kan inte du visa hur man gör? Kan inte du visa hur man gör när man... Okej, jag ska bara tvätta händerna igen. Jag vill gärna att det här ska bli homogent. Titta vilken touch han har. Ja. Vilken precision. Jag vet hur man squeezar. Eller hur? Titta vad homogent det blev. Eller hur? Vad fint. Vad det var nej. Nu så måste vi krydda det här, eller hur? Jag kör lite salt. Jag kör lite peppar då. Har du det, tror jag? Det kan finnas peppar den där. Jävlar. Jag tror att det kan räcka. Tror jag? Ja. Nej, men sluta. Åh. Ja, du menar att det här kan räcka? Jag tror att det räckte det lilla jag hade i. Nej. För att vara tydlig. Nej. Åh, gud. Herregud. Så, mosar vi igen det där. Sen har jag då brösten. Homogenisera. Ja, jävlar. Ja. Nu har de fått vila lite grann. De har stekt. Nu ska jag skära brösten här. Och de ska vi skära så tunt som det bara går. Tänk rättika, kockarnas kamp. Ja, men liksom det, nej, som skav. Den är tunn, ja, exactly. Tunnare än skav, liksom. Okej, nu kör vi. Chuck it down, baby. Ner det så. Också. Ching, chong. Och nu... Har du sett här? Ja, det är så coolt. Det är helt karamelliserat nästan. Ja, men alltså, rödvinet har liksom... Ja, det har kokat in totalt, ja. Liksom. Och nu ska vi ska ta hand om allting här. Ja. Alltså även det som är kokat in, det rödvinet. Så att nu ska jag liksom bara bena ur den här. Nu, ner i lapskojsen. Mm. Och då hade jag tänkt så här, vi har haft massa persilja i. Så rosmarin är faktiskt aldrig fel på något sätt. Jag gillar det. Och det känns så rätt i det här också. Men du. Ja. Det är nu det roliga börjar. Det är nu det oväntade börjar. Ja, det här vet ju alla hur man gör. Eller nej, det är ingen har gjort så på det vårt sätt. Men i alla fall. Nu så ska vi göra så här. Jag behöver ett rivjärn. Gracias. En tallrik här. Så riv jag det här. Så ska vi panera den här i den här potatisen. Det finns så många olika sorter. Men riktig potatisen smakar så här. Så nötigt och... Inte alls min grej. Du har ingen koll. Nej. Jag kan lära dig en potatis... Jag kan köra en potatisskola med dig. En pluggskola. Ja. Thank you.
jävla rolig produkten då som... Alltså, ja, alltså jag kan säga så här. Det här blev ju en riktig bit. Ja. Man kan ju göra med små patties, alltså såna här små potatisbullar liksom stekan. Men det jag tycker är så gott, för jag älskar potatis, det är att man liksom panerar den i riven potatis. Du får den här... Röstig. Ja, men ja, precis. Den här känslan. Och det blir krispigt på toppen. Och om man känner det här så är det ju krispigt och härligt liksom. Ja, absolut. Och oljigt. Och så är det ju så här... Gott förhoppningsvis. Dig in. Kämpa den här osten liksom. Här. Tack. Det här blir jäkligt spännande. Men om man tänker på ingredienserna så är det ju, alltså det är så otroligt mycket gott här i. Ja. Alltså vi har ripa som är förstklassig delikatess. Ja. Västerbottenost, det är massa persilja, lök, det är pepparrot. Allting är härifrån. Ja, Ja. Är allt odlat här? Ja. Löken också. Inte här. Här. Nej, här. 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 Är det sant? Ja. Wow. Allting är odlat här. Shit. Och så persiljan är till med lokalodlad. Oj, oh, jäklar vad ballt. Känner den här osten liksom? Jag älskar ju smältost. Säg ingenting. Fuck, vad det här var gott. Va? Det var riktigt jävla gott. Va? Det var riktigt gott. Alltså en lapskojs i Västerbotten. Mm. Hör du bara hur det knastrar i munnen? Det är så krispigt med den här potatisen på toppen. Och när man får en köttbit. Så känner du den här vilda. Det är ripa. Nej, ripa som vi sköt idag. Vi har skjutit den. Den är från fjället idag. Här mitt emot. Ja, men... Nej, det är bara det gör att det är gott. Ja, men det är helt... Det är sjukt. Den är fullmatad med... Du ser. Jag vet. Det hade kunnat vara äckligt och ändå gott. För att just... Ja. Att det är ripa. Men det här är allt annat än äckligt, kan jag säga. Ja. En potatisbulle av lapskorg, ska man säga. En potatislimpa. Det var en jävla nedvärdering utav den här rätten, tycker jag. Nej, men det är det. Ja, okej då. Ja, friterad lapskojsburgare. Friterad? Nej, men den blir lite... Ja, men ni stekt. Vad skulle du säga att det är då? Ja, men... Ja, nej, men inte friterad. Nej. Stekt. Ja. Hur som helst så är det ju en rolig rätt att göra. Och det är nytänk. Vi skapar något nytt här. För jag tror en gammal skolmatsalsrätt liksom. Jag tror ingen har gjort det här. Jag tror faktiskt inte. Alltså på riktigt. Och jätteenkelt att göra. Otroligt simpelt. Och det var... Väldigt gott. Det var sjukt gott. Va? Och du som älskar potatis. Så det här var ett roligt exempel på vad man kan göra med det vilda köttet. Och några enkla ingredienser, ja, tillbehör. Och plus att man kan göra det här med vilket viltkött man än har. Självklart. Alltså rådjur, dovhjort, kronhjort, hare, vad som helst. Och gör något annorlunda. Tänk utanför boxen. Ja, precis. För det är så trist med de här klassikerna. Vadå? Färs. Färs. Slottstek. Nej, men sluta. Jag vill inte se det. Nej, men jag orkar inte lyssna på det. Titta här. Här har vi det. Ja, men det där är min sked. Ja, men där förstår inte. Nu ska vi bara, nu ska vi njuta. Okej, jag ska hålla den här så att den inte... Nej. Ja, men så att den inte rinner av här. Titta här. Ja. Tryck slicka på allting så att det inte någonting. Gör som vi. Gör något nytt. Gör det kul. Tack för att ni har kollat. Tack snälla. Tjingling. Vi syns snart. Gör vi. Bye. Hej.